var det här jag höll på mig sist innan jag åkte hem. Så det är väl bara att fortsätta då. Här är ju tanken sen att jag ska ha ett slags kakel, eller kakelliknande rättare sagt. Men jag läste att man ska sätta häftgrund först för att det ska fastna bättre. Jag är klar! Allting är grundmålat nu. Så härligt! Knappt man kommer ut. Oj, oj, oj. Ja, det gick. God morgon. Idag är det sånt ruskväder ute så det är äckligt. Nu sätter jag mig i bilen för att åka till husvagnen. Det här vädret var ju inget roligt att gå ut i. Okej, nu. Nu har det slutat regna, har det ju verkligen inte gjort. Men nu är det lite mer normalt regn i alla fall. Och så ska vi ta med oss penslar. Ria på Jula. Och så lite rollrar. Men vi får väl börja och plocka bort så att man kan röra sig här inne i alla fall. För nu är ju utsidan, dock inte baksidan än, men... liksom syns i alla fall. Jag hade ju över lite takfärg då, sen jag målade taket. Ett tak sen, hemma. Och jag tänkte att jag skulle ta takfärg här. Men efter att ha googlat lite så står det att takfärg är väldigt känsligt för smuts och fingeravtryck och såna här grejer. Så då ska jag ju verkligen inte ta det i överslafen till Liams säng. För där kommer ju pillas. Så det blir hem och hämta den andra färgen. Väggfärgen i taket istället. Jag tror att jag råkar klippa av en kabel som är ström i. För det lät tuk-tuk. Snälla säg att det inte kan vara sant. Ja, det här gick ju bra. All ström gick och jag hittade kabeln. Ja, jag googlade mig till det då. Och nu är det den här kabeln som är lös. Jag tror det är den som jag klippte sönder här borta. Håll tummarna nu. Så där, nu har jag varit och köpt nya säkringar eller vad det nu heter. Och jag trodde ju att den var röd från början och hade blivit brun. Men det såg ut som att den är brun. Nu håller vi tummarna att det är rätt och att den funkar igen. Så där, tillbaka igen. Det här var inte det jag hade tänkt att göra idag. Åh. Snälla, snälla, snälla. Håll nu tummarna. Sätter vi igång den. Skönt. Och nu är det den här kabeln som jag klippte då. Får vi se om någon högtalare funkar. Yes! Alltså ni anar inte hur lycklig jag är. Åh, skönt. Åh, skönt. Så. Vad skönt att det är fixat igen. Strömmen. Tack pappa för hjälpen. Över telefon. Och det ringer ute. Jaha, vad var det jag skulle göra nu då innan allt det här hände? Det tog ju bara några timmar det här. Måla var det jag.
här är en av färgerna. Glass och yoghurt av min snälla, snälla mamma. Nu har det börjat regna igen. Mycket. Men här inne är det varmt och skönt. Nu är den här sektionen färdig. Om en liten stund. Jag har här kvar. Men jag har börjat. Allt för det här avsnittet. Hoppas vi ses nästa.